Hur skulle jag kunna nå dig med någon kärleksdikt? Jag står på Västerlånggatan där den mynnar ut i Järntorget och blåsten sliter kepsen av mig. Blåsten sliter min kärleksdikt ur mina händer och den singlar ut över floden av skabrösa anekdoter. Eller är det bara vardagströtta steg som trampar sönder den? Det finns inget samhälle för kärlek. Fanns inte, kommer aldrig att finnas. Varje tid brister av sin egen kärleksplåga. Något har fört mig från en punkt till en annan. En slump har styrt också dina steg hit. Men natten faller inte av en slump och den korta drömmen som vi delar är som eldsvådan i ett fönster när den låga vintersolen går ner. Nyss stod vi vid barmarken denna barmarksvinter och mossan lyste roströd i duggregnet som en kryptogamisk eld. Och dagen var som ett liktåg fast ingen av oss visste vad som begravdes. Hör korpens rop över våra ångestfulla läppar, här där vi har lagt av oss tiden och kläderna. Och hör vår egen tystnad som vi sjönk ner i till knäna. Vad säger dina ögon, vilken resa har de återvänt ifrån? Eller mina, vad begråter de så bittert? Detta är månskärans timme som mejar ner oss. Vi drömmer ansikte mot ansikte med lemmarna kvar på ungdomens vägkanter, i brännmossan eller någon annanstans där sommarens insekter kunde se oss med sina galna ögon. I natt kan bara en istid begrava oss som döda. Vart vill du rida hän, du stolta fru? Vad söker du för syrisk doft när han som var din doft är död? Vad söker du på denna vilda väg, bland ödsligt grymma händer, slitna ögon, den torra hungerns flimrande gestalter? Vad tänker du dig, själv en fruktbar ranka, hän, nu när rosengården slocknat där det fanns doft och liljor nog. Söker du en bergbäck genom skog av ek, fast nyss du vilade vid öppen brunn i ljusets hjärta. Söker du ett slott med blinda hörntorn, ett rum av tystnad bakom reglad dörr. Jag ser dig rida bort och ser hur själva rädslan sitter trygg och vaksam som förstens jaktfalk i din veka hand. Jag ser dig rida bort. Vad kan jag ha att säga när jag väglis av denna lampas röda veke? Glömska varje vidd och stillhet, lyssnar ångesttyst till slagen av den döda klockan. Vad kan jag ha att säga dig om havets våg och skräckens gömslen, gulmorans sträva doft och grässtjärnblommans öga? Jag ser dig rida bort. För dig finns inget borta, ty ditt hem har tankens synkrets. Jag ser dig lämna denna trakt för alltid, fast för dig finns ej för alltid, ty din tid är rund som ekens krona. Vart vill du rida hän, du stolta? Svep till denna blåa mantel i blått muslin ifrån Benares. Till lejonet som räcker gryningen sitt hjärta. Till örnen som tar emot en liljas blad av solen. Och jag tror mig veta, fast denna döda klockas klang mig stänga, vad du ska finna bortom slott med blinda hörntorn, solens bristande kristaller i en stillnad bergbäcksvatten, johannisörtens röda saft och grässtjärnblommans vita öga. Och jag tror jag vet det nu när frosten strömmar in i rummet och bittra frukter faller i min trädgård för ryckningar i senhöstdagens ögon.
var røvel morgens gula doft og grässtjärnblommans blyga öga. Var rör, ja milsvitt mindre rövel frusna frukte, den som inom kort ska smaka alla frukters alla solars kärna. Den som fylld av sällhet ut till fingernagens spets, av falken snart ska motta i sin hand en blomma som slår ut i eld. Vad tänker du dig hän, du stolta fru? Vad söker du för syrisk doft när han som var din doft är död? Ja, aldrig, aldrig ger du svar om väg och dofte till den som ängsligt räknar år och stunder spökligt lagda en till en av denna döda klocka som varje timme isar blodet med sina döda slag.